Hej och välkomna till Pernillas kreativa handarbetspodd. Det är jag som är Pernilla och det här är mitt tredje poddavsnitt. Och för er som inte har varit inne och kikat på min kanal förut så har jag ju kanalen Pernillas kreativa. Där jag sedan 2013 har lagt upp instruktionsvideor inom handarbete. Och sen har jag sedan i år börjat göra poddar där jag kan prata och dela med mig lite mer än vad som blir bara i en instruktionsvideo. Och ja, vi får se hur det går med att spela in det här avsnittet idag. Hej Luna. För er som inte vet, ska jag ta fram min lilla vuxing eftersom hon kom hit här nu. Det här är min hund. Oj, usch vad obehagligt då. Så, det här är min hund Luna. En liten Shetland Sheepdog. Men i alla fall till det jag skulle säga. Vi får se lite hur det här avsnittet blir för... Jag vet inte om ni både hör och ser. Jag har i alla fall försökt dölja den synliga delen. Jag är jätteförkyld. Så ja, jag har försökt dölja min knallröda näsa genom att sminka mig. Svårt att göra någonting åt att jag låter lite hes och kanske snörvlar emellanåt. Men jag tänkte att jag ska försöka göra ett poddavsnitt idag ändå. Så att det kommer upp ett avsnitt nu. Jag har ju sagt... För er som har koll, så första torsdagen varje månad så är det ju planerat att det ska komma upp ett poddavsnitt. Så att det är lite rutin på det. Ja. Så hoppa ner igen. Hoppa ner. Hopp. Så ja, vi får väl se hur mycket jag orkar. Jag tänker så här, ja men jag ska göra ett kort avsnitt. Men så sa jag i förra avsnittet också att det blir nog inte så långt och så slutade med att det var 3/4 långt. Så vi får se hur kort det här avsnittet blir. Jag har en hel del att visa. Och först tänker jag att jag ska prata lite om min video som kom ut i söndags. En del kanske redan har sett den, men jag la upp en video där jag presenterade ett handarbetsbingo som jag har satt ihop. Som jag tänkte att vi ska kunna ha och peppa och inspirera varandra till att vara skapande och kreativa nu under sommaren. Och mer information om det handarbetsbingo. Så jag länkar ner i beskrivningen länk till just den videon då med handarbetsbingot. Alla relevanta länkar om saker jag pratar om kommer finnas ner i beskrivningen. Och jag har också gjort en Facebookgrupp. Det här handarbetsbingot för de som vill vara med. Alltså lite smidigare sätt att verkligen kunna dela med sig och se vad andra gör för att kryssa sina rutor. Pernillas kreativa handarbetsbingo heter den Facebookgruppen. Ni är hjärtligt välkomna att vara med. Har även en hashtag som jag gjort som är handarbetsbingo 2020. Som man kan dela med sig också så att man enkelt hittar och ser vad andra skapar. Och kan bli inspirerad av. Sen så det här bingot är mer än bara skapande i garn och tyg. Jag tänkte att man kan ju vittja sina vyer. Jag skapar ju mest i garn och tyg. Men jag tänker att det kan vara roligt att pröva lite annat. Och jag kommer sen i slutet av videon tänker jag visa er några saker som jag planerar och kommer att kunna kryssa ut på mitt bingo. Så ja, det är spännande att se hur alla tolkar sen. Som sagt, det är mer än bara garn och tyg. Men allting är ju tanken med att det ska vara ett kreativt skapande för att man ska ha roligt och utvecklas och ja, kanske ha någonting att göra under sommaren. Det är kanske många som har inställda planer och då har man någonting lite roligt att pyssla med i alla fall. Så ja, det var det jag tänkte om handarbetsbingot. Sen tänkte jag också påminna igen om att jag har en knitalong. Facebookgrupp Pernillas kreativa kall. KL Knitalong. Och det är på min topp Signe. Och jag slänger upp en bild här så att ni ser vilken topp jag menar. Jag kommer länka beskrivning till den instruktionsvideo nere i beskrivningen här. Som ni hör, jag är lite svamlig. Jag brukar säga att det känns som deg i hjärnan när man är så snorig som jag är nu. Men jag ska försöka ändå kunna formulera mig någorlunda som ni begriper. Den knitalongen körde jag igång i alla fall för ett tag sedan. Och nu är det ett par stycken som har stickat färdigt sina första signe. Jag håller själv på med min tredje signe nu. Jag har gjort två stycken som jag gjorde innan
jag börjar nitta lången och innan jag delar med mig av instruktionsvideon. Så är det någon som är intresserad att vara med där så kör vi till sista juli nitta lång på det. Så det får ni jättegärna också gå med i den Facebookgruppen. Som sagt, jag håller på, men det går sakta men säkert framåt. Jag har ju så mycket annat att göra också, men det är så himla roligt att se hur alla andras blir och vilka färgkombinationer och sånt alla väljer. Men nog pratat om olika Facebookgrupper jag har gjort nu. Ska vi istället kolla på saker som jag har gjort färdigt sedan förra gången. Saker som jag har påbörjat, saker som jag tänker göra. Och sen ska jag berätta om 3 olika saker som jag har hittat och vill göra men inte har något material till än. Så vi kanske kan börja med, jag vet inte, det syns kanske lite i kanterna. Jag har en hel stor hög med sydda saker. Så jag tänker att jag kan börja med att visa allt det sydda. För det visade jag i förra avsnittet att jag hade flera saker utklippta. Och nu är nästan alla de saker färdigsydda. Och det var under 2-3 dagar här nu för en drygt vecka sedan som jag satte mig och gjorde det sista momentet. När jag syr så brukar jag börja med att välja tyg och mönster och matcha ihop mönster med det tyget jag vill göra det i. Sen så klipper jag ut allting, alltså jättemycket klädesplagg. Jag tror att jag har 15 eller 16 klädesplagg ut färdigt här nu som jag allt klippt ut samma gång. Klipper ut allting, sen overlockar jag och allt det här som jag sitter nu är i trikåtyg. Så att, då overlockar jag ihop alla delar som går att overlocka ihop. Och sen så sista momentet är ju då att folla alla kanter på plaggen. Och där blir det så mycket färdigt på en gång eftersom jag gör liksom momenten med alla plagg samtidigt. Så ni inte tror att jag bara sitter och syr som en galning när jag säger att jag gjorde klart de här nu på 2-3 dagar. Då har jag bara satt och sydde klart det sista då som bara var fållning. Kan börja med, ja jag har ju på mig en av de sakerna jag utklar. Så bara en vanlig t-shirt. Grönt med vita prickar. Och mönstret, alltså alla mönster jag använt till de här kläderna är olika mönster från allt om handarbete, sömnadsmagasin och Tobre. Så det är bara mönster från de tidningarna och jag har inte riktigt koll på vilka nummer det är. Däremot har jag nog lite bättre koll på vad jag har köpt alla tyger och det nämnde jag ju säkert i förra avsnittet med. Men det här tyget har jag i alla fall köpt på skroten i Kina. Och mönstret, det är egentligen en långärmad tröja som jag bara har kottat av. Jag brukar ha typ, ja, tröjor, ett grundmönster där jag liksom kan göra olika saker bara genom att justera lite. Undrar om jag syr inte så mycket byxor så kanske jag inte gör med byxor. Men framförallt tröja så syr jag både långärmad tröja och t-shirt av samma mönster. Bara då att jag som sagt viker upp och gör armen kortare. Den har jag sytt klart. Jag har en till t-shirt. Tyget också från skroten i Kina. Och den ser helt enorm ut. Men den här är lika stor som den jag har på mig. Den sitter perfekt. Men när jag håller upp den här tycker jag att de ser så himla stora ut jämfört med mina köp t-shirtar. Och det nämnde jag säkert också förra gången att det blir så mycket kläder sydda nu. Det är att jag håller på och försöker byta ut kläderna i min garderob till egensydda kläder istället för köpta. Så där är de 2 t-shirtarna jag sytt nu. Och jag gillar det här mönstret så jag ska försöka hitta mer neutrala enfärgade tyger och sy i. Det är så svårt att köpa enfärg tycker jag. Jag vill alltid köpa mönstret. Men det kan vara gött att ha något enfärgat med. Sen sydde jag ett linne och det här är nog faktiskt inte ett mönster från någon av de här tidningarna. Utan det här har jag nog bara tagit ett köpelinne. Det är så länge sedan jag målar upp alla de här mönstren. Men jag tror att jag tog ett köpelinne och målade av efter det. Och jag fick det faktiskt till att passa väldigt bra ändå. För jag kommer inte ihåg alls hur jag gjort när jag målat det här mönstret. Och det var jättelänge sedan. Så då räknade jag med att jag hade gjort det väldigt slarvigt. Att det inte skulle bli så bra. Det tyget. Också från skroten i Kina. Sen jag fortsätter väl kanske med de plaggen som är till mig. För det är inte bara kläder till mig. Utan syr även då till min son. Så har vi här en. Här är ju samma mönster som jag har gjort t-shirten. Har jag en långärmad. Och egentligen så tror jag att mönstret är att du ska
vika och folla kanterna. Men jag har gjort detta som en muddtröja så att det är liksom mudd i arm och mudd nedtill. Tyget, i alla fall det här som är hela själva tröjan, mudden här kanske köpt på Olssons eller på min lokala Karl och tygaffär, Gittans Husgrin. Kommer inte ihåg, men troligtvis någon av de två. Det andra tyget på tröjan är från när jag gick på folkhögskola, så jag har haft det här tyget väldigt länge liggande. Och vi fick det, de fick massa tyg, jag vet inte om det var något företag, om jag minns rätt, som hade gått i konkurs. Och vi fick massa tyg till skolan som vi elever fick välja att plocka på. Så jag har flera olika färger i just det här tyget. Så jag provsydde nu först en svart tröja till mig. Så jag har en jag ska visa sen, jag har klippt ut en till tröja i en annan färg. Och jag har två andra färger jag ska sy andra tröjor i, men de visar jag när jag väl har klippt ut det. För nu är det liksom inget utklipp, bara plockat ihop mönster till det. Sen har jag ett par somriga shorts. Tyget har jag köpt när jag var på syfestivalen 2018 tror jag. Kommer inte ihåg från vilka jag köpte det. Men jag tyckte det var så himla fint och jag tycker att det passar väldigt bra som ett par fina somriga shorts. Sen har jag fyra par trosor som jag har sytt. Och det här sa jag säkert förra gången också. Det är mönster från en oktobertidning. Egentligen barnstorlek 170. Men jag har liksom breddat på omkretsen runt trosorna och då passade de. Så oj, här har jag ett par. Och jag tror alla tyger på de här trosorna. Nej, ena tyget är från tygfabriken Husqvarna och de andra tre är från skroten. Så jag ritar de som är från skroten först. Men den här är i alla fall sytt fast resårband på. Och den här gången, sist jag sydde så sydde jag, först sydde jag fast med raksöm och sen zigzackade jag. Så att jag fick plats, eller fick dit resårbandet så att det låg rätt. Men den här gången tog jag faktiskt fram min tvillingnål. Jag brukar inte komma överens med min tvillingnål så där himla bra. Men den här gången gick det faktiskt jättebra att sy med tvillingnålen. Annars brukar det bara kärva sig eller så går de sönder. Och ja, en gick sönder men det var för jag körde på en nål. Så det blev lite som det brukar. Men den har jag resårband på. Sen gjorde jag en där jag provade att bara sy resårband upp till. Och sen sydde jag bara med tvillingnålsömmen runt benen. Och det tyckte jag funkar ganska bra med. Det var lite bökigt att få på den här resåren. Jag vet inte varför det blev så bökigt just med den. Och då kände jag att jag orkar inte hålla på att böka och få dit resåren. Så då provade jag att sy nästan med bara sömmen med tvillingnålen. Alltså vika ner kanten och bara sy med tvillingnål. Och det passade också bra. Så då tänkte jag att då syr jag det sista paret på samma sätt. Det gick mycket fortare än att behöva hålla på och böka med att nåla fast resårbandet. Och sen, jag tycker att när man har ett speciellt så här, jag tycker det ser lite barnsligt ut med den här spetsen. Speciellt med tanke på att jag har ganska barnsliga mönster på tygerna. Så det såg liksom lite mer stilrent vuxet ut, om man ska säga, genom att bara sy med tvillingnålsömmen. Så det var de sakerna jag har gjort till mig. Så nu tänker vi ska kolla på kläderna jag sytt till min son. Och det är nog... Ja, det mesta av tygen är från skroten. Och som sagt, har ni såg i mitt förra avsnitt så kanske ni redan har lite hum om att det är därifrån det kommer. Ett par jättegulliga shorts. Perfekt här nu till sommaren. Han hade typ inga shorts så då tänkte jag då sy jag. Och som sagt... tyg från skroten. Mudd. Eller det är egentligen ingen mudd. Utan det är ett enfärgat trikåtyg som jag använder som mudd. Det är nog från Olssons tyger. Men jag tyckte det blev lite snyggt med att bryta av innerfickan och mudden mot tyget. Så att det händer lite mer. Det kan bli så rörigt när det är så mycket mönstrat. Och man liksom bara gör allt i det mönstrade. En t-shirt. Med ugglor. En liten Hedvig, kanske. Tyget. Från skroten. Mudden. Antingen från Olssons eller Gittans Husgrin. Jag tycker det här tyget är så himla fint.
se, den blir nog lite stor så den kanske passar till hösten. Så den är lite kallt att gå ute i den. Men han kan ju ha det inne i alla fall. För det är riktigt höstigt. Det här tycker jag också är väldigt höstigt. Och det här tänker jag på Pocahontas. Nu ser ni, håller jag honom bak och fram, va? Var jag satt? Nej, det har satt sommar. Det är sommar överallt på den här, ja. Det här kan jag tycka är jobbigt. Jo, men så, nu är jag på rätt håll. När man inte syr fickor på byxorna, och det här mönstret har inga fickor, då tycker jag gärna att det blir svårt att veta åt vilket håll som byxorna är rätt håll. Då får man gå in och kolla hur gren sömmarna ser ut. Tyg från skroten. Och även den här gula ner till också från skroten. Och det är egentligen ingen mudd, utan det är ett enfärgat tyg. Som jag sydde. Tror jag visade det förra gången. En gul tröja till min son. I ett sånt tyg. Och den tröjan jag vill också ha en sån. Jag köper alltid för lite. Jag köper ju liksom i åtanke till att sy till min son. Så då när jag väl har sytt till honom så finns det. Det finns inte ens från början. Så att det räcker till att sy till mig. Men definitivt inte när jag dessutom har sytt till honom. Här har vi en liten pyjamas. Kortarmad. Med shorts. Och fickor på. Enklare att kolla på vilket som är bak och fram. Tyget köpte jag för jättemånga år sedan på Olsons. Jag köpte jättemycket bara här i sån låda med kilopris. Så jag tog hela den stora biten som var kvar. Jag tycker det är så himla söt. Bra också att han kan ha. Han har bara långärmade långbenta i alla fall. Pyjamasar. Jag tror jag har klippt om en långärmad pyjamas tröja till kortarmad för att den var så tajt. Men han har inga pyjamas-shorts. Men nu har han det. Med gulliga små giraffer. Och sen, det blir mycket sitt, som sagt, när jag gör så här, så att det blir så mycket klart på en gång. Jag är snart färdig med att visa på alla färdigsynta grejer. En t-shirt med katter från skroten. Och här har jag muddat halsen med samma tyg som t-shirten är i. Och ett par små shorts, fickor, för att kunna veta vilket som är fram och bak. Och där hade han ett par såna här byxor i. Och jag tyckte de var så himla fina, så jag hade en liten bit tyg kvar. Och det lyckades gå att få ihop det till ett par små shorts. Han har en snutte gosedjur som är en zebra som vi kallar Sebastian. Och han verkligen älskar sin Sebastian. Så det är lite roligt att ge honom zebra grejer. Typ hans cykel han fick nu är blå och så är det påklistrat med zebra mönster på. Så han pratar hela tiden om sin cykel. Ah, cykel, Sebastian. Allting zebra är Sebastian efter hans snuttis då. Och sen den här. Och vad jag önskar, jag älskar ju rävar. Och de här är så himla fina. Och jag önskar att jag sa att jag hade köpt mer tyg. Men som sagt, när jag är på väg och köper också då från skroten i Kina. Det zebra, den här tror jag är köpt på tygfabriken i Husqvarna. Jag tror det. Men den här köpte jag på skroten i Kina. Och jag ångrar jättemycket att jag inte köpte mer. För det hade varit riktigt snyggt om jag också hade en sån här tröja. Det hade inte känts för barnsligt. Det är ändå lite neutralt med färgerna så. Och som sagt, jag älskar rävar. Den är så fin. Men jag får nöja mig med att min son kommer ha en jättesnygg tröja med rävar. Får se om jag åker dit någon gång om det mot all förmodan kan finnas kvar. Det var liksom i höstas förra året jag var där. Så det känns liksom som att det säkert inte finns kvar. Men det var i alla fall alla sydda grejer som sagt. Väldigt mycket. Jag hoppas att ni stått ut och tittat fram till nu. När jag börjar visa lite annat också. Mest sydda saker som är färdigt. Jag har några virkade. Och jag tänker, jag visar. Och det här har ni säkert, alltså de som tittar. Eller har notiser i alla fall på min YouTube. Har fått alla notiser om att alla blommor som jag har lagt upp instruktionsvideo på. Jag försöker göra video lite med tema. När jag lägger upp instruktionsvideo. Speciellt om det är då någon högtid som kommer på ingående. Och det är ju snart midsommar. Och jag har tidigare gjort två olika varianter på midsommarkrans. Och jag klurade jättelänge på vad jag skulle göra i år. Jag har säkert nämnt det.
att jag har hållit på och grejer med saker till video till midsommarkrans. Eller till midsommarkrans, till midsommar. Som sagt, deg i hjärnan. Jag kanske svamlar lite idag. Det får ni stå ut med. Så jag tänker, för att ni ska kunna se någonting som de här lite små plottriga, så flyttar jag med er över hit så att ni får se vad det är jag har virkat färdigt. Så de här har jag gjort då och delat med mig av som instruktionsvideo. Det är 7 sorters olika blommor. Och jag försökte att göra så att det skulle vara 7 blommor som inte var lika i mönstren när jag delade med dem. Alltså i själva virkmönstret. Så det blev inga 7 typiska midsommarblommor direkt. Men likväl 7 sorters blommor. Så de har jag hållit på med. Jag har säkert då nämnt att jag hållit på att göra grejer inför midsommar. Och det var de här som blev gjorda. Och sen har jag en sak till som jag virkat. Och det är en docka. Och den har jag också filmat alla steg till nu. Så jag ska bara sätta mig och redigera. Och det här mönstret till dockan har fått namnet Charlie. Jag ville ha något som var lite könsneutralt. Så jag frågade på Instagram vad folk tyckte, eller som vad folk hade för könsneutrala namn. För det enda jag kom på var Kim och Robin, och jag ville ha något som inte var Kim och Robin helt enkelt. Så jag har 3 stycken Charlie som jag har gjort. Och det här är den jag har filmat. De andra 2 provvirkade jag innan för att få till se så att det blir bra mönster. Och det är liksom bara grund på en docka, så det är inget ansikte eller hår eller kläder så till det än. Utan det har jag tänkt att jag ska dela med mig av senare, så att man får börja med grunden. Och sen tänker jag att folk är kreativa och påhittiga och hittar på själva hur man kan göra ansikte, hår och kläder. Sen har jag 1 helt färdig stickat plagg. En stickad scrunchie. Och det var faktiskt en som hörde av sig till mig och frågade om jag hade mönster på en stickad scrunchie. Och då sa jag nej, det har jag faktiskt inte prövat att göra. För jag har ju flera videor med att sy scrunchie och en video med hur man kan virka en scrunchie. Så nu har jag provstickat. Jag har en till egentligen som jag har gjort nu. Men jag vet inte var jag har lagt den. Men den var inte så snygg heller ändå. Så att det gör ingenting att ni inte får se den. Den blev inte så bra. Utan det var ju den första testen. Och det här är andra testen jag gjorde. Som jag också körde då med randat. Med 2 garn. Bara för att det skulle hända lite under tiden jag stickade. Men jag känner nu efterhand så hade jag nog velat göra den lite längre. Så att den blev liksom lite mer så här ihopskrynklad. Men annars tycker jag den blir bra, så att det här är plan på att filma hur jag har gjort och dela med mig sen framöver någon gång i sommar med, har jag tänkt. Så det var alla saker jag har gjort färdigt. Och innan jag visar saker som jag håller på med, så tänkte jag ska visa vad jag fick av min son och sambo i Mors dag och namnsdagspresent. För 31 maj var det Mors dag. Och 31 maj är också min namnsdag, för då har Pernilla namnsdag. Så det kan ju vara så att jag har hintat dem att om de skulle ge mig någon Mors dag och namnsdagspresent, så kunde de ju skicka efter det här. Så jag tänker att nu kommer jag runt här igen, för jag tror att det blir smidigare att visa er från det här hållet. Så jag följer flera olika butiker på Instagram som handfärgar egna garner. Och ja, ni ser här, gled ner. Stick och Spinn är de härifrån. För jag såg att Stick och Spinn la upp att de hade en sån här liten, ja men typ, ge bort till någon du bryr dig om låda. Som var en typ överraskningslåda, så man hade ingen aning om vad för färger det blev. Och jag bara, åh men en sån vill jag ha. Och då började min sambo att om ni ska köpa någonting till mig, så köp gärna en sån här. Inte beställt från dem förut, så jag har inte provat och vet hur det är, men färgen på garnerna är helt underbara. Och jag är ju en riktig sucker för överraskningsgrejer. Finns det så att man kan köpa om man inte vet vad det är för någonting, så kan jag nästan inte låta bli. Och jag blev faktiskt väldigt glatt överraskad, för att jag tycker att alla färger var jättefina. Nu ska jag bara komma på vad jag ska sticka av det med. Och så fick man 4 stycken små markörer också. Och jag brukar inte använda markörer, så får jag se vad jag använder dem till. Om jag kommer börja använda det i stickningar. Jag tänkte att det kan vara bra att ha hänga i ett arbete som jag har visat upp här. Så kan man visa liksom hur långt man har gjort sen förra gången, om inte annat. Så det ska bli roligt att prova och se hur de här garnerna är. För jag har ju inte beställt
från, jag vet inte, jag har nog beställt någon gång från nätet, men då har det varit garn som jag redan har hemma, jag behövde mer av, som inte min lokala garn- och tygaffär då hade. Annars så brukar jag köpa mitt garn på den lokala garn- och tygaffären, för jag tycker det är lyxigt att ha och kunna gå och känna och klämma. Så att jag går gärna dit och stödjer hennes butik. Hon har en del tyger, men inte sådär jättemycket. Det är det, tyger är lite annat. Det ska vara liksom mönster och det ska falla i smaker och så. Så tyg brukar jag köpa på andra ställen också om inte hon har vad jag söker efter. Jag brukar alltid gå och kolla hos henne först. Och det måste jag nog kanske nysa. Nej, det gick över. Som sagt, snorig och degarna. Men annars så brukar jag köpa garn ner hos henne. Men jag tänkte att det här kunde vara roligt att se hur de här garnerna är. För hon, min lokala butik då, hon säljer liksom, återförsäljer åt andra. Så jag tänkte att det kan vara roligt att se någon som har handfärgat. Och om det är bra, alltså jag ser att det är många andra som köper från flera olika sådana här. Och hade inte jag haft min butik här kanske jag också hade gjort det. Men som sagt, jag vill gärna ha kvar min butik, så jag köper ju för mesta där. Men det ska bli roligt att testa de här garnerna nu. Så jag bara klura vad jag ska sticka. Funderar på om jag ska sticka någonting litet till min son. Eftersom det var av honom jag fick presenten. Så nu då tänkte jag att vi ska kolla på vad jag håller på med. Och mycket är ju mycket. Nu är det inte så många saker jag inte håller på med. Men en del av det är sånt som ni redan har sett förut. Jag håller ju på med min kofta Hedvig, som jag har gjort eget mönster då till. Kanske ni förstod det som jag sa min först. Och jag tror inte jag har gjort någonting mer på den här sen förra podden. Men jag har klurat en del på den. För jag har stickat betydligt mycket mer på min tröja Embla som jag ska visa sen. Vilket har fått mig att tänka på hur jag ska göra med min kofta. För min tanke är först att det här är ena framstycket. Och sen så ska jag sticka ett till framstycke och sen ska jag sticka ett bakstycke. Men de delarna tycker jag inte känns så svåra att liksom klura med hur jag ska göra med mönstret. Det jag tycker känns bökigt är hur jag ska göra med det här mönstret. För jag skulle ha det liksom samma mönster upp på ärmen. Så jag funderar på att om jag ska göra koftan så att jag har det här mönstret på bak- och framstyckena. Och att jag gör något annat med ärmarna. Att jag gör något liksom enklare mönster som är liksom inte lika mönstrat. Men som sagt, jag har inte kommit så långt på det, så jag får klura på det tills jag har gjort färdigt bak- och framstyckena. För nu tänkte jag då att jag kan visa min tröja Embla. Och nu smet jag med garnet iväg där. Ja. Jag har stickat färdigt. Här har vi bakstycket, färdigstickat och blocket. Sen har jag stickat färdigt framstycket. Och det är också blockat. Så de ligger här nu och väntar på armarna. Och jag kände att jag vill bli klar med den här nu, för jag har suttit och stickat så mycket på den. Och jag vill, jag vill gå vidare med min kofta då, Hedvig. Och alla andra saker jag håller på med också. Så jag kör en chansning här nu. Och stickar båda. Oj, nu, alla nystan överallt. Det är 4 nystan på den här nu. För att jag stickar båda ärmarna samtidigt. Och jag har kommit en bit. Det gick faktiskt väldigt fort att sticka ärmen. Men som sagt, jag har inte ökat så många maskor än. Så att det kommer gå segare och segare för varje varv. Chansning med att sticka båda samtidigt. För blir det fel så är det ju dubbelt så mycket att repa upp och göra om. Men än så länge så tror jag att jag har räknat och tänkt rätt när jag har skrivit på mönstret. Så det är spännande att se när jag är färdig med armarna om det blir som jag har tänkt mig. Nu ska jag dyka ner under bordet och plocka upp nystan så att jag slipper ha tråden liggande på mig när jag visar allt annat. Så den håller jag på med. Och både min tröja Embla och min kofta Hedvig är ju sånt jag har tänkt att jag ska dela med mig av mönster någon gång under hösten. Så jag har ju lite tidspress och göra klart det. Men samtidigt vill jag göra andra saker. Och inte bara sticka på koftan och tröja. För det blir ju så mycket tänkande när det är mönsterstickning. Eller jag trodde att det här inte skulle vara så mycket tänkande med min Embla. Men det berättade jag i förra avsnittet att jag har gjort fel. Samma fel på 3 olika ställen på bakstycket.
Och jag orkade inte repa upp och göra om. Det får vara så. Det kallas design. Jag har det också på, som jag nämnde, min knitalong. Så här är min tredje signe jag håller på med. Jag har ju en gul och en blå. Jag visar dem här igen. Och så gör jag en grön nu. Och jag stickar ju både fram- och bakstycket bredvid varandra samtidigt. Och det är för att jag inte har så mycket garn. Så jag vill att det verkligen ska räcka och att alltså, båda stycken ska bli lika stora. Så jag har det här lite mörkare. Och sen så ska jag göra hålmönsterdelen med ett ljusare. Och det här blir spännande att se hur det räcker. För att de andra, det här är inte samma garn som jag använt till de andra två signe. För att ha använt Sannes linne. Och nu använder jag Marks och Kattens ekobomull. Och de har samma alltså maskfasthet och på samma stickor. Så jag har liksom inte gjort om någonting i mina egna uträkningar för hur många maskor jag behöver när jag stickar den här. Så det blir spännande att se om det räcker till att få den tillräckligt lång. För det valde ungefär lika långt, tror jag, på garnen. Och på de andra två jag gjort så har jag varit tvungen att ha ett till nystan på hålmönsterdelen. För annars så skulle det saknas typ en sån här bit. Och det känns så retligt. En sån liten bit behöver jag öppna ett helt nystan till. Så därför vill jag sticka båda samtidigt. Så jag får ju liksom ta en ände inifrån och en utifrån och sticka samtidigt. Så jag ser så att det verkligen räcker. Som sagt, förkyld. Jag kommer strax tillbaka. Jag måste gå och snita mig. Så. Har en sak till som jag håller på att sticka på. Och det är ett par strumpor. Och jag stickar tå upp på rundsticka. Och mönstret ur eget huvud. Och jag har tänkt, för det har jag fått frågat efter många gånger, om jag kan lägga upp en video där jag visar hur man stickar två sockor samtidigt på rundsticka. Sen vet jag inte om det spelar så stort roll om det är tå upp eller från benet och ner till tån. Men jag har tänkt att jag ska försöka och göra videor så att det kommer upp innan jul i alla fall på hur jag gör när jag stickar så här. Garnet är ett blandgarn med alpaka och någon syntet, nu har jag inte kvar banderollen så jag kommer inte ihåg, men jag tror det var 70-20, 70 alpaka, 70 alpaka, 20 syntet. Så ja, det går lite motigt. Jag tycker det är så tråkigt att sticka med så här små stickor. Och nu tror jag ändå jag stickar med stickor 3, tror jag. Men det går så långsamt. Jag gillar, alltså stickor 4 och stickor 5 är de jag tycker bäst om att sticka med. 3,5 är okej. 3, då börjar det bli lite litet och tar det sån tid för att det ska hända något. Men de sakerna håller jag på med stickning. Sen har jag har ett par fler grejer egentligen som jag syr, men det ena visade jag förra gången när det inte hänt något mer på det. Det är ett par svarta typ jeans. Däremot så hann jag börja på ett par shorts. Som jag har bara fållning och saddleback och linning kvar på. Stänga hjulpen på dem. Och det här sydde jag på. Jag sydde, under 2 dagar sydde jag klart alla trikågrejer. Den tredje dagen jag satt och sydde så började jag sy på min shorts. Jag hade sånt jätteflow. Skrivit och berättat om det på Instagram. Som sagt, vill man se vad jag gör lite. Alltså typ såhär, dag från dag. Så är det Instagram man ska kolla. För där är jag ganska duktig på att lägga upp i mina stories. Vad jag håller på med. Och visa lite vad som är på gång. Och kommande videor och sånt. I alla fall. Sydde på de här. Jätteflow kände jag. Och sen så tar min svarta tråd slut. Som jag sytt alla från sömmar med. Och det var i lördags. Och jag tänkte, ja, klockan är 21. Gittan stänger inte förrän klockan 1. Så jag åker ner. Men det jag inte tänkte på var att det var nationaldag, så det var lördag, så hon hade inte öppet. Och då tänkte jag, ja men perfekt, då kan jag åka ner på, eller ja perfekt, det tänkte jag inte alls. Deg gärna, förkylning. Jag tänkte, ja typiskt, inte perfekt, och typiskt, ja får vänta till på måndag klockan 10, då öppnar hon, då ska jag vara där och köpa fler trådrullar. Köpa 2 stycken så jag har, så att det inte tar slut när jag håller på. För jag har ju de svarta långbyxorna, eller jeansen typ då, som jag också hade tänkt att jag skulle sy på. Och då behöver jag ju svart tråd till det med. Men istället på lördagskvällen sa det pang.
när jag satt och fixade med grejer vid datorn. Och jag blev supersnorig. Och är det fortfarande då. Så att vi får se när jag blir frisk och kan komma iväg och köpa tråd och sy klart mina shorts och börja på byxorna. Det är tur att jag har så mycket annat att göra. Så det går ingen nöd på mig. Men det är retligt när man har ett sånt flow och känner. Och, alltså prova byxorna nu. Nu är det ingen saddleback eller linning för de har jag här. Att liksom, det kommer nog bli bra. Och så ska man behöva vänta innan man kan göra klart och se om det faktiskt blir så bra som man har tänkt eller inte. Så ja. Och det här är så här. Anledningen till att de här blir sydda själva, det var för att jag ville sy allting på en gång. För jag kan inte ta bort mönsterdelarna, för att då kommer jag inte kunna ha koll på vilken del som är vad. Så att, annars hade jag kunnat overlocka alla delar så att det är färdigt i alla fall tills man ska sy nästa. Men det kan jag inte alls. Så det står still där på dem nu. Sen har jag pratade om den svarta tröjan med tyg från när jag gick på folkhögskolan. Jag har klippt ut en i samma tyg fast i gul färg och gul mudde. Mudden, den här gula mudden är nog ner från den lokala gamla tygaffären. Och så det här tyget då från mig på folkhögskolan. Så jag älskar färgen gult. Så den här kommer nog bli använd mycket sen när den är färdig. Som sagt, jag har ju lite annat att göra än bara med svart tråd. Det här har jag så jag kan sy, men där klippte jag ut. Jag kommer inte ihåg att jag klippte ut det i söndags eller någonting. Då har jag ju flera andra saker jag vill klippa ut med. Eftersom jag inte kan göra klart de två sakerna jag redan har utklippt. Och det är shortsen och de svarta byxorna. Så det är vad jag har på gång nu. Sen tänkte jag ju då också att jag ska visa er saker jag vill göra eller har grejer till att göra, och så ska jag visa också några saker då som jag tänkte att jag kan göra i samband med mitt handarbetsbingo, och sen så ska jag berätta om tre saker som jag har kollat upp och vill skaffa material så jag kan göra. Så det är att ha material till att göra. Äntligen har jag nu då, för det har jag pratat om i båda de andra avsnitten tror jag, den här tröjan. Jag vet aldrig om jag säger rätt, men Itchell. Jag ska se om jag hittar min fusklapp med Catherine. Tror jag hon heter någonting. Men tusen hade jag tagit en. Här har jag min fusklapp så att jag säger rätt. Catherine Clark, ett mönster från henne. Och nu har jag då appat nere på min lokala butik och vi har kollat igenom och hon beställde hem, så nu har jag garn till den. Dock är nog det här garnet, om jag minns rätt nu här i mitt DG-huvud, så är det här garnet tjockare än garnet som rekommenderas i beskrivningen. Så jag ska göra, vi hjälptes åt att räkna och se om vi kunde få det att stämma på något sätt när jag var nere och köpte garnet. Så jag kommer sticka den minsta storleken i det här garnet, så bör det bli samma storlek som den storleken jag egentligen behövde. Så nu har jag garn till den. Sen när jag har tid att lägga upp och börja sticka. Garnet som jag valde till här nu är Sannes Alpaka. Jag har stickat. Undrar det är Sannes Alpaka. Jag har min andra tröja jag stickat. Jag stickade i slutet av förra året. Eller under hela hösten. Blev färdig i slutet av förra året. Och jag tycker den är så himla skön. Med alpaka-garnet. Så det har jag nu. Som jag någon gång då ska orka lägga upp och påbörja. Jag har lite för många stora projekt på gång i stickningsväg. Samtidigt här nu, så jag får väl göra klart något innan jag påbörjar den. Men jag har i alla fall grejer så jag kan påbörja. Nej, den här ska jag vänta med resten. För den hade med mitt bingo att göra också. Sen har jag det här glittriga garnet. Det är samma garn som detta fast en annan färg. Och det är det jag har tänkt att jag ska göra nu. När jag ska filma hur jag har stickat min scrunchie. Så ska jag använda det här garnet. Har jag plockat i ordning och tagit fram stickor till. Ska jag bara lyckas få tid att filma med. Det blir lite omrört när man är sjuk. För sonen var sjuk först här nu. Han är fortfarande idag nu när jag spelar in det här. Jag har spelat in lite förväg. Nu är han fortfarande lite snorig. Och han var snorig en och en halv vecka nästan innan jag blev snorig. Och så var hon inte så pigg heller. Och då blir det lite omrört här hemma med hur jag kan arbeta och göra mina videor.
För det behöver ju vara tyst och lugnt. Och har man en 2-åring hemma så är det inte så tyst och lugnt när han är vaken. Så nu passar jag på att filma när han sover middag. Eller lunch kan jag säga. Jag ska kolla lite på min fusklapp bara. Så jag inte glömmer något. Nej, jag ska ta de här grejerna med då. Så nu tänkte jag visa saker som jag har tänkt att göra som har med mitt handarbetsbingo. Så bland annat här fick jag 2 stycken t-shirts av en kompis. Hon tyckte de satt för tight i armhålan. Så hon kände att hon ville inte ha dem och då frågade hon om jag ville ha dem. Och jag sa, ja, jag vet inte om jag kommer använda det, men jag kan ta dem ändå. För då kan jag sy om dem till kläder till min son, för min son är tokig i våra katter. Han älskar katter. Så här ser de inte ut. Så det här har jag tänkt, och det är en av grejerna då på bingo. Mitt handarbetsbingo, och det är att göra en remake. Så jag ska göra om de här 2 t-shirtarna. Jag får se om det kanske blir några små shorts eller t-shirtar till honom eller långa. Men jag ska se vad jag räcker till. Någonting till min son ska jag i alla fall sy om de här 2 t-shirtarna. Sen har jag min halsduk som jag kallar kullar. Jag tycker att det blir som kullar. Den har jag legat jättelänge utan att jag kan sticka på den. Däremot så har jag faktiskt fäst alla trådar. Det var typ 20 trådar. Bara för att det är så mycket tråd. Eller trådbyte, färgbyte. Med den här. Jag har... Ja, det blir 6 nystan. Men det är 3 olika garn. För jag har delat på dem så jag stickade i dubbelt. För det var så tunna garner. Det är lite restgarn jag ville göra åt. Och då börjar jag sticka den här. Så det här är mitt UFO. Som jag tänkte att jag ska kunna kryssa på brickan. Att sticka klart. Eller göra klart ett UFO. Så jag började med att fästa alla trådar så att det skulle se lite mer inbjudande ut och fortsätta sticka på den. Det var inte så lockande att sätta sig och sticka när liksom hängde fullt av trådar på bägge sidor. Så får jag se. Tanken är att den här ska bli en halsduk till min son som man kan ha i höst och vinter. Och ja, jag funderar på om jag ska göra en video där jag visar hur jag stickar det här. Fast inte med så många färger utan med en färg. Så får jag se om jag behöver skaffa något garn till det sen. Eller om jag har tillräckligt mycket så kan jag göra en halsduk till mig själv. Fast som sagt då inte med så många färger så jag slipper fästa så många trådar. Det är så tråkigt. Sen har jag en stickpinne. Och då kanske ni tänker, vad ska jag göra med den här pinnen? Och eftersom det har med mitt handarbetsbingo att göra så tänkte jag att antingen... Och jag säger, man kan ju kryssa flera rutor med ett projekt som man håller på med. Så den här skulle jag kunna kryssa, skapa med något material från naturen och skapa i trä. Men jag tänker att jag ska bara välja en av dem. För jag tänker att det är roligare om jag, och det här gör man ju som man själv vill. Men jag tänker för mig personligen att det är roligare om jag gör en sak för varje ruta. Istället för att kryssa flera rutor med en sak. Alltså att jag kan skapa och vara kreativ med flera grejer. Än att flera rutor inspirerar till en sak. Ni fattar säkert vad jag menar i mitt förkylningsvammel. Men den här pinnen hittade jag när vi var ute och gick. Och jag vet inte om jag ska såga av den ungefär här vid. Och sen så ska jag försöka såga av alla små grenar som sticker ut. Den här låg nedfallen på backen. När vi var ute och gick i skogen. Och jag tänkte, men den här, den blir perfekt. Det känns som ett bra grepp. Och nu kanske ni fattar vad jag ska göra när jag håller på att vifta det här. Jag ska göra det här till en trollstav. För er som har sett min video om handarbetsbingo så pratar jag om att jag vill göra en trollstav. Så den här kände jag att men det här är lite roligt att den är lite böjd, lite så här, det ser ut som en pinneform. Och så var det ganska bra grepp i böjen här nere. Så den här ska jag försöka fixa till. Som sagt, ta bort alla de små grenarna, kapa den så den är lite kortare, se om det går att slipa till den. Och sen kanske ha något trälack så att den blir lite mörkare i färgen eller någonting. Vi får se hur det går med det. Jag tänker att det här blir en prov. Blir den bra så behöver jag inte göra något mer. Blir den inte bra för jag är rädd att den kommer bli för smal när jag slipar på den sen. Eller ja, skalar ner all bark från den.
vi får se hur det blir med den här pinnen. Och det var nog alla saker att visa idag. Som sagt, jag tänkte att det skulle bli en inte så lång video, bara för att jag är lite trött och ja, förkyld, deg i huvudet. Men det var mycket att visa. Det tror jag att jag har min fusklapp, för nu sneglar jag på den och blir påminna om att jag ska också berätta de tre saker som jag har hittat på internet och blivit sugen på att också göra. Alltså, ni får jättegärna tipsa mig vad man kan hitta roliga, fina mönster. Alltså både virkning, stickning och sömnad framförallt. För jag har ju Ravelry. Men jag tycker det är jättesvårt att hitta nya mönster där. Jag orkar inte bläddra i 20-30 sidor bland alla mönster. Och jag liksom går in i kategorier och väljer vad det är jag letar efter. Men jag tycker inte jag hittar någonting. Och så kollar man andra, alltså som lägger upp bilder eller andra poddar. Jag tycker alla hittar jättefina mönster. Men vad hittar ni alla de mönstren? Undrar jag. Jag har hittat... Ja, nu måste jag tänka. De här... Alla de här har jag nog hittat för att någon antingen har lagt upp bild på Instagram eller på någon Facebookgrupp. Så det första är Fernshawl av Tiny Old Knits. Och så är det en jättefin bred sjal med ormbunkar på. Det enda jag tänker, och det syns inte så väl på den bilden, men jag har för mig att den som la upp den på Instagram eller Facebook som hade stickat efter mönstret. Om man läser lite snabbt då beskrivningen som finns utan att köpa mönstret, så den är liksom slätstickad. Så på den sidan som är ut man ser är det ju slätstickning, och sen på insidan så blir det ju aviga maskor och trådar som dras då mellan färgbytet, som det är liksom en bottenfärg och sen en färg för själva ormbunksbladet. Och det jag tycker känns tråkigt är ju att det blir en avsida som kanske syns när man har på sig den. Och det kanske inte gör så mycket egentligen, men i mitt huvud så tänker jag, ja, men det känns inte så roligt. Så jag har funderat på när jag väl har tid och om jag fortfarande är sugen på det. Men jag är förtjust i ormburkar, jag tycker de är så fina. Då så, om det kanske går att dubbelsticka den. Jag har inte dubbelstickat så mycket, jag har bara gjort små provlappar med olika mönster. Men jag tänker om det skulle gå att göra det så att det liksom blir motsatta färger då på var sida. Ja, jag får klura på det. Som sagt, jag har så mycket annat att göra så att jag får vänta till den dag det finns tid att göra. Men den sjalen, ja, jag tycker den var så himla fin. Så att den är jag sugen på, en stickad grej. Sen har jag en virkad grej. En virkad tröja. Och jag har nog aldrig virkat någon tröja, utan det har jag säkert nämnt innan. När jag tänker virkning, då tänker jag ju som, ja, men virka en docka eller, ja, men små grejer som mina blommor eller möjligtvis en sån här korg som jag har min kullar halsduk i. Alltså sådana saker tänker jag på när jag tänker virkning. Jag brukar inte tänka klädesväg. Nej, jag brukar nog knappt ens tänka att man virkar en mössa. Jag är så inbetad i att jag stickar alla sådana saker. Men det var någon som blev återigen då Instagram eller Facebook. Ska jag kolla min kula. Undrar om hon hade gjort det till sig själv eller till ett barn. Eller om det bara var... Det fanns i alla fall det här mönstret både för vuxen och till barn. Så jag är sugen på att göra den både till mig och till min son. Och den heter Ladies Harvest Sweater av Mon Petit Violon. Ursäkta mitt uttal. Jag vet inte om jag sa det rätt, men jag skriver här nere så ni ser vad de, alltså designen heter på Ravelry. Och vad mönstret heter. Men var jättefin, alltså något lite så här strukturvirkat här ner till. Det jag inte gillade var att det var liksom mellan det strukturmönstret och det som löv här uppe i oket. Däremellan så var det som, ja men, kanske stolpar eller halvstolpar och sen luftmaska och sen halvstolpar. Så det blir liksom som hålrum, men det tänker jag att den delen borde man ju bara kunna göra utan att det blir de här små hålen. För det gillade jag inte att det var. Annars så var den jättesnygg. Så första gången så är jag sugen på att virka en tröja. Så det är också här, sen när jag blir färdig med några av de andra projekten så jag faktiskt kan virka en tröja.
Och nu måste jag gå och sluta mig igen. Och den sista saken som jag har sett nu som jag är sugen på att göra, det är en sydsak. Och den vet jag att jag såg på Facebook, någon upp i en sygrupp. Och jag gick med i gruppen som mönstret finns på. Så det är George och Ginger Pattern Group på Facebook. Och det är alltså som en trikå-BH. Jag vet inte om man kan likna det med en tränings-BH. Nej, jag vet inte. Det är i alla fall, den heter Lovesick. Bra. Och den tyckte jag såg jättesnygg och skön ut. Jag är inte jätteförtjust i de här vanliga typiska BH:erna. För det mesta när jag är hemma så brukar jag inte ha BH på mig alls. Det är mer om jag ska gå ut eller som nu när jag filmar, då tycker jag det känns bekvämare att ha BH på mig av okänd anledning. Men jag gillar inte när det sitter åt, alltså vanlig BH, man stramar åt så hårt och jag gillar inte när det trycker så. Den här kändes som att, jag visst den sitter ju på plats, men det känns som att den kanske inte kramar åt lika hårt om en. I vilket fall, den blev jag sugen på och sy. Så, Och den var gratis mönster som man kunde ladda ner. Och vi läste lite snabbt, man kunde liksom välja. Det var ju liksom alla storlekar på ett papper man skrev ut. Men att man på något sätt kunde välja så att de var typ på lager. Så att man väljer liksom det lagret ska synas bara som är den storleken man har tänkt att göra efter. Så nu har jag ingen bläck i våran skrivare såklart. Så jag har inte kunnat skriva ut än. Annars så tror jag att jag säkert har. En trikåtyg brukar inte vara någon jättestor brist på. Eftersom jag köper mycket trikå till att sy barnkläder av. Så det har jag säkert någonting jag kan använda och provsy. Och se om det blir rätt storlek och så. När jag väl har skaffat bläck till skriva. Så ja. Det här var nog allt jag hade för den här gången. Och det blev inte så lite och inte så kort som jag tänkte att det skulle bli. Trots att jag är förkyld och har deg i hjärnan. Men ja. Och alltså jag har alla länkar till allting. Jag kan ha länkar till lägger jag ner i beskrivningen. Och nu vet jag inte om det var någonting direkt så som jag har visat som, ja det är blommorna. Alltså sånt som finns instruktionsvideo på till min kanal. Det lägger jag också i beskrivningen. Så här, gå ner och kika beskrivningen om det är någonting ni letar efter så kanske ni hittar det där. Om inte annat så hoppas jag att jag till nästa poddavsnitt inte är förkyld utan kan få känna mig lite mer klar i huvudet och inte som att jag svamlar så mycket. Så får ni ha det så bra så länge.